TV-fabriken är tillbaka på MTG den här gången för att träffa en av våra största TV-profiler vi har i landet och som nu blir med egen reality. Hej Laila! Hej! Vilken fin presentation, man tackar! Ja, nu är det dags, det har varit premiär. Jaha, då är det. Hur känns det? Det känns jättekul, lite pirrigt i och med att jag öppnar upp lite dörrar med skelett i, så det är alltid pirrigt. Men inte så pirrigt som det har varit att spela in TV-fabriken. Nej, det var läskigast. Vad de tyckte frågorna. Du? Oh. Ja, men det var ju massa frågor som var lite kluriga att svara på. Men ja, jag bjuder på svaren. Nu filmar du för nära, jag är Förlåt. Som detta att Laila älskar att jobba med sin familj. Ja, det gör jag. Kommer ni få höra mer om. Och för detta familj också. Absolut. Ja. Hela vägen, från Idol fram till idag. Ja. Med Laila Bagge i TV-fabriken som släpps på lördag. Har du druckit eller sluddrar? Laila!